Ja, det är faktiskt helt sant. Framtidens taxi kan snart hänga i luften. Det är företaget Volocopter som tagit fram den stora drönaren som kan transportera människor. Likt en helikopter, fast ändå inte. Helicopters are quite hard to fly. In this aircraft, you make one control movement and one thing happens very predictably. And so it is much more straightforward to fly. Redan nästa år under sommar-OS i Paris hoppas företaget kunna ha den nya tidens taxi i bruk. It will be a total new experience for the people. And in a few years, people will just take it as a normal transportation mode.